För länge, länge sedan, djupt inne i skogen, fanns en dold by där små varelser levde. De kallade sig själva för smurfar. De var snälla. Men i skogen fanns också Gargamel, den ondskefulla trollkaren. Han var elak. Åh, jag hatar smurfar! Jag ska fånga dig! Jag ska fånga er allihop om det så är det sista jag gör! Jag ska fånga er! Jag ska hitta er byn om dag! Det kommer att bli synd! Nåja, skogen ligger fortfarande kvar. Och om ni lyssnar hör ni kanske Gargamels ilska. Och om ni är snälla får ni kanske se en skymt av smurfarna. God morgon, smurfan. God morgon, grävsmurfan. Åh, vad tungt det är att smurfa vagnar. Ja, men det känns bra i kroppen, eller hur? Ja, jag tycker det är mycket bättre att ha ont om tid istället för att ha ont i musklerna. En dag kanske vagnarna smurfar sig själva. Nej, men drömsmurfen! Det är ingen dum idé! Ingen dum idé alls faktiskt! Vad löjligt! En vagn som smurfar sig själv! Det skulle bara bli gelé av musklerna, ja. Tack, det låter bra! Jam, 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 jam! Jösses, vad har fixat smurfen byggt för något? Jag vet inte, men det ser roligt ut! Här är den gamla smurfen, den allra första smurflovagnen! Otroligt! Vi behöver aldrig dra några vagnar nå mer! Åh, jösses, vad kallas den för? Jag kallar den smurfmobilen! Oh. Och jag kan göra en åt er allihopa, vilken sort som helst! Jag skulle kunna behöva en att plöja med! Okej då! Fixa smurfen! Jag behöver en smurfabil som kan köra mina blommor! Och jag kunde köra ut mina pajer dubbelt så fort! Jag skulle få längre tid att smaka av dem! Jösses! Jag skulle behöva en också! Jag också! Jag tycker nog det vore mest rättvist om gammelsmurfen fick den allra första smurfmobilen! Åh nej, där små smurfar! Jag tycker en härlig promenad är nog det bästa som finns! Jag håller med dig, gammelsmurfen! Smurfmobilar är helt osmurfiga! Åh, tack, fixarsmurfen! Åh, vad smurfigt! Kors i jösse namn, smurfar på jul. Det trodde jag inte jag skulle få uppleva. Gåsen i botten. Grand Prix med smurfen. Tjena, ska du åka med? Hoppa in där bak. Jag hatar det bak. Hoppa i bakluckan då. Jag hatar bakluckan också. Jag ser hur ryggen håller på att gå av. Och om du bara var en hästastrell så skulle din rygg gå av istället. Här är din, flytta på dig, Gargamel! Trollputte! Era så äckliga kryp, det här ska ni nog få för... Den där vagnen var intressant. Mycket intressant. Ja, visst. Just det, jag ska bygga en vagn! Hallå, smurfan! Åh, jösses, varför är alla smurfar så bråttom? Jag tycker inte om det här gamla smurfen, det gör jag inte! Nej, men snälla muskelsmurfen, vi får inte stå i vägen för utvecklingen! Framtiden är en ny muskelsmurfen! Ja, men ser det för kokett smurfen! Åh, gud alltså! Store smurf! Och vad var det som hände? Nu kör du omkring och speglar det! Och du körde för fort, Ruffsmurfen! Ja, och låt smurfen sov! Och nu är framtiden krossad, Sara! Fel, muskelsmurfen! Den enda som framtiden behöver är någon som organiserar den, och denne någon är jag! Och dessutom måste smurfmobilen framföras mycket långsamt i byn! Men i skogen är det tillåtet att köra så fort man vill! Hurra! Och ni måste alltid ha på er säkerhetsbälten! Jösses, jag kan lika gärna gå! Och
Och latsmurfen, latsmurfen! När du sover, kör inte. Och när du kör, sov inte. Ja, jag lovar att inte sova när jag kör. Gamla smurfen, hoppa i smurfmobilen så kan jag köra hem där. Nej, tack ska du ha. Jag tar mig hellre fram på mitt gammalmodiga sätt. Varför vill inte du ha någon muskelsmurfen? De kommer att förstöra oss, förstår du? Vi kommer att glömma bort att smurfa våra egna muskler. Men med smurfmobilen behöver du inte jobba så hårt. Jag gillar att jobba hårt, men tack ändå. Ja, du gör som du vill, hörde. Jag ska ut och snurra lite grann, bara för att se om smurfmobilen fungerar förstås. Det här är ju roligare än jag trodde. Store smurf! Jag skulle ut och snurra lite och det gjorde jag. Smurfa på nu bara, smurfa på bara! Du smurfade där du inte fick smurfa, förstår du. Och för att du bröt mot reglerna måste jag ge dig böter. Jaha, vad tycker du om din smurflovagn så här då, muskelsmurfen? Åh, den ser annorlunda ut. Men smurfkraften räcker fortfarande för mig. Hur du sagt, det här är ju fruktansvärt! Flytta på dig, du blockerar vägen, hörde. Vadå då, med den där gamla smurfmobilen kan du ändå inte köra något fort. Min underbara smurfmobil kan köra om dig när som helst. Ha, och den där kallar du underbar. Gud vad löjligt. Du ska inte lyssna på honom, gubben. Den som är snabbast och underbarast är i alla fall min smurfiga smurfmobil. Lösa det här problemet är att införa en omedelbar standardisering. Vad är det för något? Ett tecken på utveckling. Jag föreslår ett racerlopp från Smurfberget till byn för att komma underfund med vilken smurfvagn som är smurfigast. Och vinnaren smurfomobil kommer att stå modell för alla framtida smurfbilar. Jag vinner rätt som en plätt. Pardon moi, men jag kommer vinna loppet. Ja, Ja, Azrael, den är färdig! Voilà, smurfkrossaren! Och nu måste vi bara ha något som får den att rulla. Rulla över smurfar alltså. Där står han, Azrael. Motorn till min smurfkrossare. Kloss och hungrig! Gargamel förstör Klasos middagssoppa! Förlåt mig, snälla du, men... men alltså, jag skulle gärna vilja bjuda hem dig på middag, förstår du? Jag har gjort en hel middag speciellt för dig! Är middagen här någonstans? Ja, just det. Varsågod och kliv in så ska jag gå och hämta förrätten åt dig. Klasso kan inte hitta någon mat här inne. Oroa dig inte. Maten är på väg ner. Vilken soppa. Klasso, nu kommer maten. Nykokt grusstuvning. Klasso älskar grusstuvning. Godis, godis, gott, gott. Allt rullar på som det ska. Perfekt. Alltid brukar säga att ska man börja någonstans är det lika bra att börja på toppen. Alltså, efter det att jag har flaggat iväg er åker ni ner för berget runt Stora Eken och sen åker ni direkt till bytorget. Klara, färdiga, go! Hörrni, vänta på mig! I plats! I plats åt Gargamel! Grusstuvning långt borta! Vi närmar oss Azrael, det känner jag i hela kroppen. Och smurfarna kommer snart att känna det i kroppen också. Vad är det här? Flaggor? Jaså? Det ser ut som de där idioterna tänker visa mig vägen rakt till byn. Om du tänker innan måste vi smurfa fortare, kraftsmurfen. Du har inte en chans att köra om mig.
Ursäkta mig, jag fick just vind i seglen, hörni! La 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 la. Den store smörf! Gargamel! Jag förstod att de blå flaggorna skulle visa vägen till de blå smurfarna! Smurfpannkakor det blir. Det är alla smurfar oskadda. Ja, det är inget fel på oss alltså. Lyssna hörni, jag har en plan. Tusan också, jag fick ju inte en enda smurf. Men du Gargamel, det är morsan 48 idag. Ja, vad är det med det då? Ah, anmäler sig en smurf frivilligt till middag. Du kan aldrig fånga dig. Det ska vi nog bli två om du, din lilla blåa äckelpotta. Om jag har rätt kommer det här att göra pannkaka av Gargamels planer. Var är du, din lilla? Herregud. Nej, Stoppa! Stanna nu! Kära små smurfar, nu har ni upptäckt att det lugnaste och säkraste sättet att ta sig fram är att gå. Så det bästa är att fortsätta på det gamla vanliga smurfsättet. Det var nog jag som kom på smurfmobilen för fort, gammel smurfen. Hoppa upp och sätt dig på det. Ursäkta att jag avbryter, hörni. Kan jag intressera någon för en begagnad smurfmobil? Nyligen genomgångna och 3 månaders garanti. Allt de behöver är lite färg och de kommer att bli som nya. Jag lovar. Lika snygga som när ni köpte dem. Och dessutom som en extra bonus så ska ni få den här. Nämligen glasögonsmurfens kylarornament. Ni kan vara övertygade om att ni kommer göra en bra affär. Hörrni, vad säger ni om att sparka ut glasögonsmurfen? Inte ens kylarornamentet gillar honom.